4 miljoner 400 000. Det finns stora chanser nästa vecka. Tack så mycket för ikväll. Ursäkta oss där uppe i Stockholm. Vi har varit över lite grann. Ta mig som jag är, säger SANNEX avslutningsvis. Hej då! Välkomna nästa lördag. Du är lite speciell, inte någon fransmodell, men tycker nog ändå du har många kvaliteter. Du vill att jag ändrar mig, men då kan jag lova dig, inget blir som förut. Tuffa tjejer passar inte mig. Åh nej, säger jag. Åh nej.